Men det finns ju vissa bitar, till exempel anläggningsarbetet, investeringsarbetet. De är svåra för att innehålla stora affärsrisker. Och teknik på att kommunallagen förutsätter ju ett självkostnadsprissätt. Att vår interna utförare kan vi inte lägga på för risk och vinst. Och vi kan inte heller inom drift och underhåll fundera pengar för det mesta då, från ett år till ett annat. Inte ens de här återställningsintäkterna för typ beläggningsarbete. Va? Så vi har inte förutsättningar egentligen då för att vare sig kunna hantera mellan flera år eller typ att ta riskerna i anläggningsjobbet.